Har Jesus Kristus satt lagen ur kraft och spikat den fast på korset? Vi ska försöka titta på vissa texter som jag anser är bland de mest missförstådda och misstolkade och omdiskuterade verserna i Nya testamentet tillsammans med den rike mannen och Lazarus. Låt oss titta på dem en i taget och bekanta oss med texterna och försöka förstå huruvida Jesus verkligen har upphävt lagen, det vill säga de 10 budorden. Och att vi idag som kristna kan äta och dricka vad som helst, vi behöver inte hålla sabbaten eller lagen. Vi börjar med den ena som är Romarbrevet 10, vers 4. Ty Kristus är slutet på lagen, eller lagens slut, eller ände, eller lagens fullbordan, enligt olika översättningar. Och Efesierna 2, 14-16, att Jesus skulle ha rivit skiljemuren mellan judar och icke-judar, och alltså hedniska folken, och fiendskapen mellan dem. Och i sin kropp satte lagen ur kraft med dess bud och stadgar. Och i Kolosserna 2, 14-17, de mest berömda, säger man att Jesus drog ett streck över skuldebrevet eller utplånat det, som sagt olika översättningar, som belastade oss, vittnade mot oss, anklagade oss med lagens krav. Han har utplånat det, alltså tagit bort det skuldebrevet, lagen, genom att spika det fast på korset. Låt därför ingen döma er för vad ni äter och dricker eller när det gäller högtider eller nymånader eller sabbater. Allt detta är en skugga för det som skulle komma, själva verkligheten i Jesus. Då är min fråga, vad menar aposteln Paulus med de här verserna? Vilken lag är det? Judarna då och kristna, de nya omvända kristna under Jesu tid och strax efter, och de förstod det mycket väl och vi behöver förstå det. Det som är viktigt här är att utan lag är kaos. Ingenting i hela universum, inklusive jordklotet och världen, funkar utan lag. Vi kan rimligen inte bete oss hur som helst i ett samhälle med sina institutioner, sjukhus, trafiken, fabriksställen, alltså tillverkningsställen, skolor. Ja, ni kan tänka er var som helst på någon arbetsplats eller en plats där ni befinner er. Utan lag är det kaos och Gud är absolut inte oordningens och kaosets Gud, tvärtom. Och man gör gällande att det viktigaste, den nya lagen eller lagen är sammanfattat i två meningar, älska Gud och älska nästa. Det är ju sant, men det är inte hela sanningen. För på dessa två hänger hela lagen och profeterna. De menar att en gång frälst är alltid frälst. Och att det enda vi behöver det är Jesus nåd och vi ska älska Gud och vår nästa. Det är en sanning med modifikation. Vi ska prata om det strax, men bara en tankeställare. Tänk er arbetsplatser och domstolar, fabriker, sjukhus, marina, flyget, ja, you name it. Tänk dig att du menar att om du bara, det viktigaste är att du älskar myndigheterna, cheferna, de anställda och medmänniskor och arbetsgivare. Och det räcker. Bara du älskar dem så kommer allting att funka. Det är ju absurt, det gör det inte. Överallt finns det lagar och regler som måste följas noga, annars går det illa. Och Gud dessutom kommer att döma mänskligheten med sin lag som är de 10 budorden. Liksom domstolarna. Men det som är intressant här att vi ska titta på någonting som är väldigt intressant. Att ordet lag förekommer mer än 200 gånger i Nya testamentet. Och det är inte alltid lätt att skilja vad det är för lag om man inte tittar på sammanhanget, kontexten och hur de beskrivs. Låt oss börja med de viktigaste grupperna som Gud har fördelat i tre. I 5 Mosebok kapitel 3 vers 31 ser vi följande.
Gud säger till Moses, men du ska stanna kvar hos mig så ska jag tala till dig alla de bud och stadgar och föreskrifter som du ska lära dem. Och titta här. Bud, stadgar och föreskrifter. Och här igen i kapitel 7, vers 11 i samma bok, 5 Mosebok. Håll därför de bud, stadgar och föreskrifter som jag befaller dig. Och vad är det för lagar som Gud har fördelat i två? Vilka är de här i tre delar? Vi tittar på dem. Det är de 10 budorden. Jag har avsiktligt färglagt dem med blått himmel. Det är Guds lag, den är evig enligt mig. Vi ska titta på det noga. Och sen de religiösa ceremoniella lagarna som kallas för stadgar som Gud gav genom Moses till Israels folk. Och i samband med det så fick de också hälsolagar, hälsoföreskrifter som ingår i det. Och sen grupp nummer 3, det är de civila lagarna som kallas för föreskrifter. Så bud, stadgar och föreskrifter som vi ser här. Och som sagt, vi kan alltid skilja dem ur sitt sammanhang, hur de beskrivs. Till exempel, jag kan ge dig ett par exempel, Lukas 2:27, så kan vi säga att det handlar om lagen om omskärelse, för det står där. Johannes 8:5, det menas med lag, det är lagen om stening. Och Hebreerna 7:5, det är lagen om tionde. Och sen har vi Jakob kapitel 2, vers 10 och 11, där man beskriver, man nämner till och med äktenskapsbrott och icke-död, att döda. Och då vet vi att döda, att icke döda och inte begå äktenskapsbrott finns i de 10 budorden. Då vet vi att det är den lagen det gäller. Så vilken lag är det som är korsfäst av de här? Vilken lag av de här är korsfäst? Låt oss använda uteslutningsmetoden och se vilken av dem har Jesus satt ur kraft och spikat fast på korset. Vi börjar med hälsolagarna. Vi kan rimligen inte äta och dricka vad som helst utan att det påverkar vår hälsa. Och hälsolagarna gav Gud oss för vårt välbefinnande och för att skydda oss från sjukdomar. Jag är alldeles säker på att om vi höll de där hälsolagarna så som Gud har beskrivit i hela Bibeln skulle vi hålla oss friska och inte drabbas av någon sjukdom. Så det gäller inte dem, de är inte ur kraft. De civila lagarna som kallas för föreskrifter, dessa reglerade individens skyldigheter och rättigheter i det samhälle som Israels folk levde i. Det var de lagarna som styrde deras civila påföljdslagar för brott och annat inom Guds så kallade Israels teokrati, Guds styre, där Gud styrde över dem. Gud ville ha ett stort och speciellt folk, ljus som skulle manifesteras Guds karaktär och sinne. Och det ser vi i Jesaja 49, vers 6. Jag ska sätta det till ett ljus för hedna folken. Så man följer, just det, dessa lagar upphörde, de här civila lagarna, upphörde i samband med att judarna, Israel, förlorade sin suveränitet. Den judiska staten. Så man följer respektive landets lagar där man bor i och befinner sig i. Så och det återstår nu, ska vi ta tillbaks bilden, återstår de 10 budorden eller de religiösa ceremoniella lagarna som kallas för stadgar. Vilken av dem satte Jesus ur kraft? Låt oss gå igen och kolla de 10 budorden. Kan det vara så att Jesus har gjort det, satt den lagen ur kraft? För att förstå det, vi går till Andra Mosebok kapitel 19 och tittar hur Gud, på vilket sätt gav Gud dessa lagar. Hur gav han dessa lagar? Och innan jag går vidare kommer jag på en annan sak. Jag ska visa en bild här. Att det finns flera lagar än det jag nämnde som kallas för lag. Paulus i Apostlagärningarna 18:12 förresten anklagades för att bryta romerska kejsardömets lag. Och samma Paulus i Romarbrevet 7:21 sa att han hade problem med en annan lag i sin kropp som gick emot Guds lag i sitt hjärta. Och det var syndens lag. Det var syndens lag. Så
här var de lagarna som vi sa och de lagarna jag har berättat om. Nu ska vi gå och titta i Andra Mosebok kapitel 19, verserna 10 och framåt, där Gud beskriver hur vi, under vilka omständigheter de 10 budorden gavs. De var väldigt speciella, helt unika och karaktäristiska. Alltså sättet var unikt och karaktäristiskt. Där Gud befallde folk att helga sig och han satte en gräns runt berget. Och han visade sig i eld med makt och härlighet runt berget. En stor dramatik där folket bävade och hela berget täcktes av rök, våldsamt rök. Och berget skakade ordentligt. Det var en skrämmande, respektingivande föreställning. Och vi kan se här också, det kan ni titta och kolla i lugn och ro sen. Och här kan vi se en annan sak. Att Gud ristade, Gud var eld, med eld de 10 budorden på 2 stentavlor i berget. Även den andra gången. Vi läser det först i Andra Mosebok 31:18 och 32:16. Men också i 5 Mosebok 4:13 där han för andra gången gav det. Vi ser här 5 Mosebok 9, 10, 10, 2 och 4 beskrivs gång efter gång, 5 gånger att Jesus, att Gud själv skrev dessa budord på stentavlor under stor dramatik. Det var mäktigt, det ingav respekt med en enorm uppståndelse och vördnad bland folken där som saknar motstycke. Det är viktigt att tänka på hur 10 budorden gavs. Sättet och omständigheterna var helt unika och det lämnade mycket starkt intryck på människors sinnen och minnen då och genom hela världshistorien. Och det som är intressant att Johannes såg decennier senare, flera år, mer än 50 år senare, samma sak, men nu i den himmelska helgedomen. Vi läste det i Uppenbarelseboken 11:19 och Guds tempel i himlen öppnades och hans förbundsark blev synlig i hans tempel och det kom samma beskrivning som runt Sinai berget i samband med utgivandet av de 10 budorden. Blixtar, dån, åska, jordbävning och stora hagel. Samma dramatik. Och det som är intressant, bröder och systrar, att om vi tittar i 5 Moseboken så ser vi flera gånger Gud säger att han lade inte till någonting för det var perfekt. Och vi får se här att självaste Herren Jesus bekräftar detta. Men innan vi går till Herren vill jag bara berätta om att i samband, jag kan visa lite verser, texter som ni kan bara ögna snabbt igenom och titta för dem som vill. Där Jesus beskriver Gud hur han vill att vi ska hålla budorden. Vi ska frukta honom och alltid hålla dem och troget hålla dem och vi ska älska honom och hålla hans bud. Och dessutom, håll mina bud så får ni leva, säger det. Och sen, det fanns en annan sak. Om ni tittar på det längsta kapitlet, kära bröder och systrar. Jag ber att det här verkligen öppnar sinnen för de som söker sanningen. Med den heliga andens kraft, i Jesus namn ber jag. Att du och jag tar oss tid, det här är mycket viktigt, så att man inte låter sig bedras och eller anklaga andra falskt. På falska grunder. Det längsta kapitlet i Bibeln. Den längsta salmen i Saltaren 119 som är nästan 176 verser om jag inte missminner mig. Jag har gjort ett axplock av några uttryck i den här mycket långa salmen. Och jag kan läsa snabbt om du vill titta med mig, lyssna med mig. Och du får gärna öppna boken Saltaren 119. Och hela den här långa, längsta kapitlet, det står att det är befallningar, de 10 budorden. De ska hållas med all kraft, alltid och i evighet, för att inte komma på skam och inte synda. De ger förstånd, de är goda, de ger fröjd, vägledning, glädje i buden som vi inte ska glömma. Vi ska älska dem mer än guld och silver. Och
Psalmisten säger, han längtar ivrigt och jublar över att hålla dem. Och de är fullkomligt rena, de är rådgivare, tillrättavisande, de är ett ljus på vår väg, gör oss visare, förståndigare än våra fiender. Alla dina bud är sanning, säger psalmisten. Rättfärdiga för evigt. Återigen, för evigt är de hos mig. Återigen, fastställt dem för evigt. Och titta här, avsluta med två viktiga meningar. Att de leder folk alltså vilse och ger skam som leder till fördärv och vrede och fördärv för de som inte älskar Gud och inte håller dem. Och så sista meningen. Jag har inte glömt dina bud, säger psalmisten. Nu ska vi titta på en annan viktig vers, Predikaren 12. Och Predikaren är egentligen summan av allt det är värt att skriva, sa världens visaste människa Salomo. Och detta är slutsatsen att summan av summan när allt blivit hört. Frukta Gud och håll hans bud. Det hör alla människor till. För Gud ska föra fram alla gärningar vid domen. Jag sa ju det, att det här ska användas för dom. Med allt som är fördolt, både gott och ont. Här är jätteviktigt. Hur dömer Gud? Ja, vi tittar på våra domstolar med sin lagbok. Och titta vad Gud, vad Jesus Kristus, vår Herre och Frälsare, i Nya Testamentet sa om denna lagbok. Förresten, Bergspredikan där kapitel 5 i Matteus evangeliet 5, 6, 7 handlar om Bergspredikan. Det är en upprepning och en förstärkning, en magnifiering av det som Jehova Herren gjorde i Gamla Testamentet runt Sinaiberget i samband med utgivandet av de 10 budorden. Så det här är en förstärkning. Och tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen, säger Herren, eller profeterna, hela Bibeln. Jag har inte kommit för att upphäva utan att uppfylla. Och tänk på Romarbrevet 10, 4. Jesus uppfyllde, fullbordade lagen. Jag säger er sanningen. Innan himmel och jord förgår ska inte en bokstav, inte ens en prick i lagen förgå. Inte förrän allt har skett. Och allt har inte skett och lagen gäller fortfarande. Kom ihåg att han sa inte upphäva utan uppfylla. Han betonade i Gamla Testamentet som jag nämnde till er i 5 Mosebok 5:22. Vi ska inte ta bort någonting eller lägga till, för det är perfekt. Och självaste Paulus som man använder för att säga att han menar, eller han skulle ha menat enligt en del, att Jesus spikade fast lagen på korset och upphävde den. Så säger han i Romarbrevet 3:31, självaste Paulus. Upphäver vi då lagen genom tron? Verkligen inte. Vi upprätthåller lagen. Tydligt, jättetydligt. Alltså är lagen helig. Och titta vilken lag han menar. Budordet, de 10 budorden är heliga, rätt och gott. Rätt och gott. Hur mycket tydlig kan Gud och hans författare, profeter och lärjungar vara? Och titta vad aposteln Paulus är tydlig med. I 1 Korinterna 7:19. Det har ingen betydelse om någon är omskuren eller omskuren. Vad handlar det om? Ja, ceremonier, ritualer. Vad som betyder något är att man håller Guds bud. Det är viktigt att vi håller Guds bud. Hur kan samme Paulus mena att vi skulle ha upphävt lagen och spikat den fast på korset? Och förresten, här ser jag någon dubbelmoral här faktiskt. Och för dem som menar att lagen, de 10 budorden, är spikade på korset och finns inte längre, gäller inte. Varför firar vi påsk då? Påsk är ju en del av, inte 10 budorden ens, ännu värre om jag ska uttrycka det så. Utan de är en del av ceremoniella lagen som egentligen Jesus borde ha spikat fast på korset. För alla ceremonier och alla ritualer och alla föremål i helgedomen pekade mot Jesus, vi ska titta strax. Så
Varför firar vi påsk när det är en del av den gamla lagen och högtiderna och sabbaterna som de kallas? För påsken, det var ju den första högtiden som pekade på Jesu korsfästelse och död. Och så dagen efter, det var det osyrade brödets högtid som symboliserade Jesus i graven. Han ruttnade inte. Och sen tredje dagen, 16 april, tredje dagen som inföll på första arbetsdagen när Jesus blev korsfäst på söndag, det var viftofferskärven, förstfrukt, alltså de första skördarna. Och det är när Jesus uppstod. Så det är dubbelmoral och hyckleri att fira påsk men ändå inte hålla budorden och inte sabbaten. Och förresten, vi ska fira Kristus uppståndelse varje dag. Så, nu ska vi titta på en annan text. Jakob säger så här i andra kapitlet, vers 8. Om ni uppfyller den kungliga lagen enligt skriften, du ska älska din nästa som dig själv, då gör ni rätt. Ty den som håller hela lagen men bryter mot ett enda bud av de 10 är skyldig till allt. Tala och handla så som den som ska dömas efter frihetens lag. Så de här texterna passar absolut inte överens med fiendskap och att den anklagar oss, är mot oss, vittnar mot oss och belastar oss. Det är ingen belastning, det är frihetens lag. Och titta här i Hebreerna 10, 16, 17. Detta är det förbund som jag ska sluta med dem efter denna tid, säger Herren, och sedan ska jag lägga mina lagar i deras hjärtan och skriva dem i deras sinnen. Ja, de 10 budorden är att älska Gud med de 4 första, kärlek. De finns i våra hjärtan, våra sinnen. Vi ska kunna dem utan till. Och de 6 resterande på den andra stentavlan är att älska din nästa. Och de lagarna kan de flesta av oss som håller dem, som vet dem, vi är adventister. Och jag kan dem utan till. Därför att det handlar om att förstå dem och älska dem och leva med dem. De är inte till för att jag ska bli frälst. Jag ska prata om det strax. Så, då är min fråga. Finns det motsägelser här? Nej, det gör det inte alls. När någon tolkar Bibeln så att det upplevs som motsägelse, att den ena texten säger vi upprätthåller lagen, vi upphäver inte den. Och den andra säger med samma författare, Paulus, att Jesus spikade lagen fast på korset. Den tolkningen är lögn, den är motsägande. Men när vi tolkar utan att det finns motsägelse, då är det sanning. Och Gud kan inte ljuga och hela skriften är inandad från Herren i 2 Timoteus 3, 16. Utan lag förresten, det är ju svårt att veta vad synd är. För synd definierar lagen. Genom lagen identifieras vad som är synd. Ty synd är brott, eller alltså brott mot lagen, eller överträdelse, eller laglöshet. 1 Johannes 3, 4. Och det skrevs decennier efter Paulus brev. Så om lagen är borta kan vi göra vad som helst utan att synda. Därför att om jag nu kör bil och det inte finns trafikskyltar som är lag, då kan ingen polis stoppa mig och anklaga mig för lagbrott. Men om de skyltarna finns som är lag, då vet jag det. Då kan jag bli dömd om jag bryter mot dem. Och kan ni bara tänka er vilket samhälle. Att när man säger att lagen finns inte, kan folk ta varandras fruar till exempel? Kan man döda, ljuga? Nej, vi ska hålla alla 10. Så kan denna goda lag, denna moraliska eviga lag som är på alla sätt och vis beskriven som kunglig, frihetens lag, helig, kan denna vara någonting emot oss? Eller en belastning för oss? Nej. Vilken lag är det då som Paulus syftar på? Låt oss titta på olika verser. Och nu har vi uteslutit att det är morallagen. Det återstår bara Mose lag. Och vi ska bekräfta att det är Mose lag som blev spikat fast på korset. Så vi ser här skillnaden. Den här är evig, helig, rätt och god. Den här är tillfällig. Hur? Vi tittar på vissa verser tillsammans. 5 Mosebok 4:8.
öppna med mig så ska vi läsa. Och finns det något annat stort folk som har stadgar och föreskrifter som är så rättfärdiga som hela denna lag som jag idag lägger framför er? Vem är jag i det här fallet? Det är Moses. Och titta här igen. Vi tittar på samma texter som vi såg för en stund sedan. Där bekräftas att budorden, den moraliska lagen, skrevs av Gud själv på två stentavlor. Och här ser vi skillnaden i nästa vers, vers 14. 5 Mosebok 4:14. Gud befallde mig, Moses, på den tiden att jag, Moses, ska lära er stadgar och föreskrifter. Kommer ni ihåg? Bud, stadgar och föreskrifter. Bud, det är Guds bud. Stadgar och föreskrifter, det är genom Moses. Vi tittar vidare, mycket intressanta verser. 5 Mosebok 31:9, Moses skrev denna lag och gav den åt leviterna, prästerna. Och sedan Moses till alla delar skrev orden i denna lag var någonstans i en bok och jämfört med två stentavlor av de 10 budorden. Och sa tag denna lagbok och lägg den vid sidan av Herren er Guds förbunds ark. Och den Moses lagbok ska ligga var? Där, utanför, alltså vid sidan av arken, där som ett vittnesbörd mot oss. Mot dig och mig. Lyssna. Titta på ordvalen i de där texterna vi har tittat tillsammans. Titta här. Fiendskap, skiljemur om lagen, skuldebrevet som vittnade mot oss. Lagboken, skuldebrevet som vittnade mot oss. Ser ni det? Det är samma ordval. Samma ord. Det spikade han fast på korset. Vi tittar på ännu starka verser. Det blir mer och mer tydligt. Följ med mig. Andra konungaboken 21:8 och andra krönikeboken 33:8. Jag ska inte mer låta Israel vandra som flykting bort från det land som jag, Herren, har givit åt deras fäder. Om de endast gör vad då? Håller fast vid vad och följer vad? Allt vad jag, Gud, har befallt dem. Bud. Och nu gör han skillnad på stadgar och föreskrifter. Och hela denna lag som min tjänare Moses har givit er. Ser ni skillnaden på Guds lag och Moses lag? Vi går vidare. Nehemia 9:13. På Sinai berget steg du ner och gav du Herren och det talade till dem från himlen och gav dem rättfärdiga föreskrifter och sanna lagar, goda stadgar och bud. Det står föreskrifter och stadgar, men titta här, det handlar om budorden. Hur vet vi det? Jo, om din heliga sabbat gav du dem kunskap. Ser ni hur Gud gör skillnad här? Tydlig om din heliga sabbat. Och titta här, och bud, stadgar och lagar gav dem genom Mose din tjänare. Det finns ingen motsägelse. Buden här och stadgar och föreskrifter, det är 10 budorden. Och de här stadgarna, det är Moses ceremoniella lag, inklusive hälsolagen och föreskrifterna. Det är jättetydligt. Vi går vidare. Det blir ännu tydligare. Daniel 9:11-13. Hela Israel, säger Daniel till Herren, överträdde din lag, Herre, och vek av utan att höra din röst. Och så titta här nu. Konsekvensen, därför utgörs också över oss, vadå? Den förbannelse och den ed som står skrivet i Guds tjänares Moselag. Ser ni det? Ed, förbannelse, det påminner oss om texter vi ska visa snart här. I enlighet med det som står skrivet i Moses lag kom all denna olycka över oss. Titta här, nu ska vi se. Vi tar tillbaka dem igen. Fiendeskap, skiljemur, skuldebrev, vittna mot oss, belasta oss, anklaga oss, det är olycka, det är förbannelse, det är bara emot allting, ingen välsignelse. Och det spikade han fast på korset. Och titta här. Titta här, det som är väldigt, väldigt viktigt.
att i första Johannes kapitel 3, 5, vers 3. Detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud. Och hans bud är inte tunga. De är inte tunga. Det kan inte vara så att en lag som kallas för helig, kungslig, frihetens lag, god, evig, jämförs med en lag som var en förbannelse, ed, vittnade mot oss, belastade oss och satt, placerades utanför arken, att det är samma lag. Absolut inte. Gud är jättetydlig. Det är vi som är lata, envisa, fanatiska, stänger örat, stänger hjärtat och inte vill se sanningen för att det går emot oss. Vi vill inte erkänna att vi har haft fel. Det här är helgedomen i öknen där Israels 12 stammar och de andra folken bodde runt omkring det. De var skilda på grund av sin synd, som Jesaja sa. Så det här vita staketet, stängligt, representerar Jesu rättfärdighet, där man kommer in bara genom lammets blod som slaktas och offras här. Så allting symboliserar Jesus här, och folket utanför kommer inte in i rättfärdigheten utom genom lammet, symboliskt Jesus. Så Moses ceremoniella lag handlade om alla dessa ritualer och ceremonier och symboler. De var skuggan. För vad? För verkligheten, Jesus Kristus. De vittnade mot dem tills det riktiga lammet kom. Det här lammet var ett vittne mot dem tills Jesus, världens frälsare, kom, som Johannes sa. Så här kan ni titta och se. Dessa Moses religiösa ceremoniella lagar och stadgar har Gud planerat från början skulle upphöra vid korset, alla dessa ritualer och ceremonier, när Guds sanna lamm kom och offrades. Djuroffren pekade fram mot Kristi död på korset. Och titta här. Daniel 9 kapitel 9 vers 27 skrevs mer än 600 år före Kristi korsfästelse. Skrev så här: han, Herren Jesus, ska stadfästa, alltså fastställa, ett förbund med de många under en vecka. I profetian, älskade bröder och systrar, det här är viktigt. En dag är för ett år och en vecka är 7 dagar. Så Jesus skulle tjäna, verka under en vecka, 7 år. Från det att han var 30 och 7 år framåt. Men vad hände? När blev Jesus korsfäst? Exakt 3,5 år efter sitt dop. Och det var mitt i veckan ska han avskaffa, spika fast på korset, sätta ur kraft slaktoffer och matoffer. Känns det igen? Låt ingen döma er för vad ni äter eller dricker. Matoffer, slaktoffer, inga lamm. Att slakta djur idag, det är ett helgerån. Och mitt i så skulle han avskaffa det, och det gjorde han. Han uppfyllde, han var verkligheten. Han var det som alla symboler pekade på. Han var rättfärdigheten, alltså man togs in i hans rättfärdighet. Han var lammet, han var offret, han tvättade bort våra synder. Han var ljusstaken och skådebrödet. Han var vår förebedjare, rökelsealtaret, som är en symbol för de heligas bön, som genom Jesu rättfärdighet och förbedjan går till fadern, till nästa rummet där i helgedomen. Och här, tolkandet av de här ceremonierna och lagarna gjorde att judarna, dessa tolkning som judarna gav till de här lagarna och tilläggen, de blev exkluderande och fientliga, alltså deras beteende blev fientligt mot icke-judar, mot hedniska folken, mot alla andra. Så de hade en mycket exkluderande och fientlig attityd. Och det var grunden för fientligheten. Och det var det som Jesus satte, förenade de två, om ni minns texten. Han gjorde de två till ett i Efeserna 2:14. Och rev skiljemuren mellan judar och icke-judar.
och fiendskapen i sin kropp och satte lagen ur kraft. Så här kan vi se att det som är intressant, det är värt att berätta, att alla dessa ceremonier var Guds anvisningar om de årliga högtiderna och sabbaterna, som de kallades, om de olika offren och ceremonierna. Det var en underbar och fantastisk illustration, en undervisande illustration för Jesus Kristus frälsningsplan för mänskligheten och dess detaljer, alltså frälsningsplanens detaljer. Där alla symboler som sagt pekade mot Jesus, på viktiga och andliga sanningar i Jesu liv, död och uppståndelse. I kraft av hans blod blev det verklighet. Och här är någonting mycket viktigt, det vill jag förklara för er. Apropå skuldebrevet, som är samma sak som Mose lags ceremoniella lagen. Ni förstår, upphävandet av skuldebrevet utfördes först efter det att villkoren var uppfyllda och skulden var betald. Alltså, om jag är skyldig dig pengar och du har ett skuldebrev där du har skrivit i detalj allting som är emot mig så att jag inte kommer undan. Tills jag betalar, först när jag betalar skulden och uppfyller alla dina önskemål och krav för skulden, som du river checken, eller hur? Skuldebrevet. Så Jesus rev skuldebrevet. Han tog bort det när han uppfyllde alla dess krav att syndens lön är döden. Och Jesus dog och betalade priset. Han levde vårt liv och dog den död som vi skulle ha dött. Den eviga döden. Den andra döden. Så det var därför som förlåten draperiet mellan första och andra kammaren i tabernaklet i helgedomen res uppifrån ner. Skulden var betalt och fiendskapen var borta. Skiljevägen. Så han var typen, det var han som han var typen, verkligheten, kroppen för skuggan, för symbolerna. Och titta här. I Hebreerna 9:11. Liksom när det gäller mat och dryck och olika slags reningar. Mat och dryck, alltså man slaktade djur och man åt det. Och reningar, olika symboler, de var yttre föreskrifter fram till bättre ordning som vid Herren Jesus. Jag hoppas att det är tydligt. Så Guds lag var inte skuggan. Guds lag som ligger i det allra heligaste här när man kommer in, så är det skådebrödet, ljusstaken. Skådebrödet symboliserar Guds ord, Jesus, både Bibeln och Jesus. Att vi utan honom kan inte ens leva både varken fysiskt eller andligt för evigt. Och han är vårt ljus, och det är alltså Bibeln, att vi ska vittna och vi ska be. Han är vår förebedjare. Vi ska be tillsammans med Jesus. Så Guds lag var inte skuggan. Herren Jesus levde enligt lagen, gav oss ett fantastiskt exempel, ett perfekt sådant. Och i Filippi 2:8 står det att han blev lydig till döden på korset. Och det var det han gjorde. Han fullbordade, han uppfyllde den här lagen i sitt liv. Älskade Fadern och älskade oss. Eftersom den var god. Så Guds lag i sin natur är oföränderlig. Den ligger i det allra heligaste, där Gud var närvarande i form av molnpelaren på dagen och eldpelare på natten. Så Guds lag i sin natur är oföränderlig, liksom Gud är. Och det är en uppenbarelse och uttryck för Guds natur. Vi kan se det här. Hans eget väsen, sinne och vilja, den får sin natur från Guds andliga natur. Gud är kärlek och hans lag är kärlek. De två principerna i lagen är kärlek till Gud och kärlek till nästa. Kärlek till Gud med de första fyra och kärlek till nästa med de sex andra. De två stora principerna, det är därför de är på två stentavlor. Kärlek till Gud och till människa. Det innebär det, alltså kärleken är lagens uppfyllelse, Romarbrevet 13:10. De 10 budorden, kära bröder och systrar, de anger den gudomliga normen för rättfärdighet
den gudomliga normen för rättfärdighet som Gud vill återställa i människan och att vi ska uppnå. Så vi har en viss slutsats här och summerar. Skillnaden mellan Mose lag och Guds lag. Mose lag gav, alltså Gud gav till Moses, och den var tillfällig, det var en skugga och uppfylldes i Jesu liv och död. Och det gav genom Moses, där till exempel vi hör många gånger, det står, och Gud sa till Moses, säg till Israels barn, säg till Israels barn. Det var genom Moses som den gavs och skrevs av Moses själv i en bok och inte på sten. Gud befallde att de ska läggas vid, alltså Guds de stadgarna som kallas, de ska läggas vid sidan av förbundsarken. Kallades mer än 100 gånger för stadgar. De pekar på de ceremoniella tjänsterna i helgedomen som jag visade er. Och inte en enda gång syftade de på de 10 budorden. Inte en enda gång. Och femte, de gavs genom Moses som symboler, genom ceremonier som pekade på frälsningsplanen tills Jesus kommer. Medan de 10 budorden befallde Gud folket att helga sig i samband med givandet, och de skulle förbereda sig innan de tog emot dem. Gud talade själv direkt framför folket till dem för att, och de skulle förbereda sig som sagt. Den var fullkomlig och ingenting skulle läggas till att tas bort. Och Jesus bekräftade detta. I hela Bibeln förmedlade Gud sitt ord på olika sätt genom profeterna till folket. Men inte när det gäller 10 budorden. Det var tydligt att han gav dem själv. Han ristade dem med sitt eget finger på sten jämfört med Moses i en bok eller en rulle. Gud befallde att de skulle placeras i förbundsarken i det allra heligaste. I offersystemets helgedom, omgiven av beskyddande keruber jämfört med Moses lag var utanför, tänk på det. Och Gud kallar dem vittnesbördets tavlor, förbundets tavlor och de 10 budorden. Medan om vi tittar på förbundsarken som är symbol för Guds tron, nådens tron, där Guds härlighet uppenbarades över arkens nåda stol. Där i Nya Testamentet vi vänder oss till med vår bekännelse och bön, Hebreerna 4, 14-16. Så placeringen av de här tavlorna i förbundsarken har stor betydelse och mening. Som visar att de 10 budorden är en manifestation, ett uttryck om Guds sinne och hans egenskaper. Och frågan är, varför skilde Gud den moraliska lagen från de 10 budorden? Den moraliska lagen från allt annat i Bibeln. Jo, därför att de är absoluta, eviga och är ett uttryck för Guds karaktär. Gud kommer att döma alla människor med dem. De är heliga och Gud vill att vi ska inse hur heliga de är att hålla. För utan dem kan ingen se Gud. Vi kommer att se texter snart om det. Och de skulle särskilja dem från andra, alltså vi skulle lära att skilja dem från andra stadgar, föreskrifter och förordningar som var tillfälliga. Och där typen, förebilden för dess symbol kom och förverkligades. Och grunden för dess existens var borta. Behövdes inte, för Jesus var själva verkligheten. Och Gud ville att de ska vara unika och inte blandas med och påverkas av människotraditioner. Moses stadgar var tillfälliga, ceremoniella, pekade mot Jesu korsfästelse. Guds bud, moralisk, den gäller inte bara till jordens slut utan för alltid. Den är evig, liksom Gud är evig. All denna synd, all detta lidande och död och ondska och död är på grund av att vi har överträtt Guds undervisning, lagarna, kränkt dem och brutit det eviga förbundet. I Jesaja 24:4. Det är därför. Problem och krig och smärta
och lidande över hela jorden är just på grund av att vi har tagit bort, slängt bort och bortsåg Guds lag och tog bort dem från vårt liv, de 10 budorden. Jag vill påstå att Guds lag fanns före Sinai och den finns efter korsfästelsen. Den är helig och evig. Eva och Adam syndade, de bröt det första, det femte, det åttonde, nionde och tionde, om ni tittar noga på vad de gjorde. Josef höll troget det sjunde, han begick inte äktenskapsbrott mot Potifars fru. Och på den tiden fanns de inte på sten, de var på hjärtat, skrivna i våra hjärtan, i människors hjärta. Daniel, Hanania, Mishael och Azaria under Nebukadnessars tid höll det första och andra åtminstone. Jesus höll dem och apostlarna och lärjungarna höll dem och vi ska hålla dem också. De gäller som sagt för alltid. Lagen är evig och den är grunden för Guds regering och tron. Därför skrevs den på två sten, på sten och lades i arken i det allra heligaste där Gud själv uppenbarade sig. Någonting intressant att berätta, älskade. Lagen i alla dess aspekter, den här lagen, i alla dess aspekter är den fullkomliga bilden för Guds vilja. Alltså den är manifestation av Guds vilja i våra liv. Ceremoniallagen som Jesus uppfyllde, satte på korset, visar vägen till frälsning. Allting, alla de här symbolerna visade Jesu liv och verk för oss och offring, uppoffring. Och den moraliska lagen visar den slutgiltiga bilden för de moraliska egenskaperna som Gud vill att människan ska uppnå för att ärva det eviga livet. Båda lagarna stöder varandra. Utan nådens verkan, uppenbarad i ceremoniallagen i Jesu liv, utan den kan vi inte hålla morallagen. Och om vi inte kan erhålla Guds egenskaper som finns i morallagen, där nådens arbete alltså måste manifesteras, då blir det verkningslöst. Alltså, om vi inte kan erhålla Guds egenskaper som finns i de 10 budorden, då är nådens arbete verkningslöst. För det måste visas någonstans. Så till slut, för att ingen ska påstå att jag eller någon annan med mig menar att vi är frälsta genom gärningar, genom att hålla sabbaten eller budorden, låt mig säga en sak som är jätteviktig. Låt oss titta tillsammans på dessa verser. De är mycket använda. Efesierna 2, 8-10. Men oftast tar man bara 8 och 9. Ty av nåden är vi frälsta. Genom tron, absolut, självklart. Inte av oss själva, Guds gåva är det. Inte på grund av gärningar, för att ingen av oss ska berömma sig. Helt klart. Men, ty hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar, som Gud har förberett, så att vi ska vandra i dem. När man är frälst genom nåd i tron på Herren Jesus, då är man en ny skapelse i Kristus, där Jesus bor i en, den heliga anden verkar i en. Där Gud finns, finns inte synd. Så när Gud finns i oss och heliga anden bor i oss och Jesus kärlek verkar i oss genom sin heliga ande, då har vi nya goda gärningar genom Jesus och genom heliga anden, inte av oss själva, som vi ska vandra i dem. Den som är ny i Kristus är en ny skapelse. Det gamla är förbi. Amen. Så Jesus nåd både förlåter oss och befriar oss från all skuld av synden och från dess makt över oss. Syndens grepp över oss. Nåden och tron, denna gåva, leder till och skapar i oss ett nytt gudfruktigt liv i lydnad för, av kärlek till Gud, till Jesus. Att vi
slutar synda och lyder Guds lag är faktiskt ett villkor för vår frälsning. Vi är förlåtna av nåd, men jag ska visa er verser som ni ska se att vi måste börja ett nytt liv i helgelse. Titta med mig här. Titta här. Här var symbolen för frälsningen. Frälsningens plan är symbolik. Jesus kom i motsvarande den här platsen i templet i Jerusalem. Där den här lame mannen som hade varit lam i 38 år, om ni minns, vid Betesda-dammen. Han botar honom, han säger ta din bädd och gå. Och så säger han, nu är du frisk. Nu är du genom lammet gått in i mitt skydd, i min rättfärdighet. Du är frisk. Och samma sak för kvinnan när de kom med henne på samma motsvarande plats vid, utanför helgedomen, alltså innanför vid trapporna där vid helgedomen. Och de sa att den här kvinnan har begått äktenskapsbrott. De skulle stena henne. Vad säger du? Vem av er är utan synd får kasta första stenen och så vidare. Så går alla. Och Jesus säger, var är dina anklagare? Ingen. Och jag tänker inte heller döma dig. Det är nåd, det är rättfärdiggörelse, förlåtelse. Vi är förlåtna genom nåd, genom tro. Amen. Men titta vad Jesus säger. Nu är du frisk till den här lame. Synda inte mer, Johannes 5:14. Så att det inte händer dig något värre. Ursäkta mig, om jag är för en gång frälst, alltid frälst. Varför ska du säga så? Nej. Det finns ingenting att jag är en gång frälst, alltid frälst. Utan Paulus sa, jag dör dagligen. Varje dag måste vi ta vårt kors. Varje dag måste vi säga att Gud hjälp mig att inte synda. Bo i mig, verka i mig så att du hjälper mig. Av mig själv, jag kan inte. Så samma sak sa han till den här kvinnan. Gå nu, efter att han sa till henne, jag tänker inte döma dig. Gå nu men synda inte mer. Varför? Jo, de ska börja ett nytt liv i helgelse. Och det gör man genom att läsa boken, Livets bröd. Jesus, ta in Jesus i sin kropp, i sitt liv. Ljuset, vittna och be. Var förebedjare och be att Jesus ska vara med oss. Så, sist men inte minst. Just det, här. Det är alltså ett liv i helgelse, ett nytt liv i Kristus. Det är väldigt viktigt efter att man är frälst. För att ära Herren med sin Kristuslika karaktär. Så nu tittar vi på en mycket viktig text. De heliga, de som håller budorden, kommer att utsättas för hat och raseri från den onde. För Daniel 12:7 står det så här. Den som Satan hatar och strider emot är de som håller budorden. Därför i sitt raseri mot kvinnan gick draken bort för att strida mot hennes. Alltså draken är Satan, det vet vi från 12:9. Och kvinnan det är kyrkan, det vet vi. Ni män älskar era fruar så som Jesus älskade kyrkan. Det är alltså kvinnan, det är kyrka i symbolik och profetia. Draken går mot kyrkan, Satan attackerar en viss kyrka mot hennes övriga barn, de är inte många. De som lyder Guds bud och håller fast vid Jesu vittnesbörd. Så det här är jätteviktigt. Mycket viktigt att förstå Guds vilja. De som har Jesu vittnesbörd, de förstår Guds vilja och gör det. Vilka är de? Jo, de som är friköpta från människorna. Som en förstling frukt åt Gud och lammet. I deras mun har det inte funnits någon lögn. Vilket bud är det? Är inte det nionde? Du ska inte vittna falsk eller ljuga. Nionde. Där har ni det från de 10 budorden. De är fläckfria. Vilka? Alla 10. Man är fläckfri om man med Jesu hjälp, genom att titta på korset, vad Jesus gjorde för mig, med helig andens kraft, inte vilja synda. Och det är de som håller ut. I detta visar sig de heligas uthållighet. De heliga som håller ut liksom sin frälsare. De som håller fast vid Guds bud. Liksom Jesus gjorde det. Och håller fast vid Jesus tro. De som har Jesus tro. Det räcker inte med att tro på Jesus. Vi ska ha hans tro.
För Satan tror också på Jesus, och det finns tyvärr många från andra religioner som tror på Jesus. Men vilken tro? Vilken Jesus? Så, och här har vi det. Uppenbarelsebok 2:14, saliga är de som håller hans bud. Jag vet att det står i olika översättningar, de som tvättar sina kläder, men alla andra språk och faktiskt reformationsbibel står i den rätta översättningen. De som håller Guds bud. De ska ärva livets träd och få komma in i staden genom portar. Ser ni det? Det var det jag nämnde. Det är ett villkor. Och sträva efter frid och alla efter vad då? Helgelse, det som jag sa i del 2, i första rummet i tabernaklet. Till utan helgelse, utan ett nytt liv i Kristus, kommer ingen att se Herren. Och vi vet det därför att här i Uppenbarelsebok 22:11 står det: den rättfärdige må fortsätta att göra vad som är rätt och den heliga att helga sig. Se, jag kommer snart och min lön med mig för dem som varken som efter hans gärningar. Så om man är rättfärdig och helig, vad innebär det? Jo, precis vad jag menar, att man har ett nytt liv i Kristus där man hellre dör än att begå synd medvetet. Och vi kommer att dömas efter våra gärningar. Och titta här. Det här är en fantastisk text av Ellen White i Kristi levnad eller Profetians ande. Volym 1, kapitel 4, sidan 48. Titta vad hon säger. Jag såg att det var omöjligt för Gud att förändra sin lag. För att frälsa förtappade, döende människor. Därför tillät han sin älsklige son att dö för människornas överträdelser. Syndens lön är döden. Guds lag gick ej att ändra på för att tillmötesgå människors behov. Ty det var Guds plan att den aldrig skulle förlora sin kraft eller efterskänka det minsta av sina fordringar. Jättetydligt. Jättetydlig text. Väldigt tydlig. Gud verkar genom sin ande i var och en av oss för att frigöra oss från Satans grepp och slaveriet, från syndens slaveri, så att vi slutar att synda. Han levde vårt liv och dog vår död. Vi måste födas på nytt för att kunna räknas bland Guds barn. Vi måste bli delaktiga av hans gudomliga natur och ha Guds ande boende i oss genom nåd och genom Guds kraft. Men vi måste överlämna vår vilja och underkasta oss och samarbeta med Gud. Gud är evig och fullkomlig, och Gud är kärlek och han är oföränderlig, och samma sak är det med hans lag. Hans lag i sin natur är en uppenbarelse, ett uttryck för Guds väsen, sinne och vilja. De två stora principerna som vi sa, kärlek till Gud och kärlek till nästa. Och titta här. Två sista texter. Första Johannes 2, 3 och 5. Vi vet att vi lär känna honom när vi håller fast vid hans bud. Den som säger jag känner honom och inte håller fast vid hans bud är en lögnare, och sanningen finns inte i honom. Vi kan inte ta bort lagen. Den gäller, det är Guds karaktär. Och detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud som inte är tunga. Och om vi älskar Jesus, vi håller hans bud av kärlek, inte för att bli frälsta. Vi håller hans bud därför att han är mäktig nog att vara i oss och hålla oss borta från synden. De som påstår att vi kan omöjligen hålla budorden och att vi kan omöjligen låta bli att synda, de säger att Jesus inte säger sanningen, utan Satan som anklagade och sa: dina bud är för tunga och omöjliga och ingen kan hålla dem. Och Gud vill att innan han kommer, att det inte bara några individer utan ett helt folk som ska stå för de 10 budorden och hålla dem av kärlek genom Guds kraft. När vi säger att vi kan hålla, allt förmår jag i Kristus som stärker mig, Filipp 4:13. Då säger vi: Gud, du är allsmäktig. Satan, du kan inte över mig. Du förmår inte över mig. Så Satan är inte allsmäktig. Gud är allsmäktig och jag förmår att hålla budorden genom honom, med honom i mig och av kärlek till honom.
I Jesu namn. Amen. Jag hoppas att du har kunnat få en ny insikt idag. Om du tycker om det, om du har lärt dig någonting, likea, prenumerera på mina videor på min kanal och dela det så att fler kan ta del av det. Gå i frid i Jesu namn. Amen.